Slutad. Och vi övergår till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 110, restriktiva åtgärder mot Turkiet av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod, utrikesministern. Tack, fru talman. Lars Adaktusson har frågat mig om jag avser att inom ramen för EU-samarbetet aktivt verka för att sanktionerna mot Turkiet med anledning av landets folkmordsliknande krigföring mot det armeniska folket. Vidare har Lars Adaktusson frågat om jag är beredd att verka för ett avbrytande av Turkiets medlemskapsförhandlingar med EU till följd av regimens militära övergrepp i Nagorno-Karabach och dess i övrigt destabiliserande agerande i Europa och Mellanöstern. Regeringen välkomnar att Armenien och Azerbajdzjan natten till den 10 november kom överens om en vapenvila. Striderna har varit intensiva och orsakat mänskligt lidande och betydande skador. Sverige fördömer att attacker riktade mot civila och civil infrastruktur. Internationell humanitär rätt måste följas. Den humanitära situationen är mycket allvarlig. Tiotusentals civila har tvingats fly konfliktområdet och bostadsområden och civila inriktningar som skolor och sjukhus har förstörts. Situationen förvärras av utbredd spridning av covid-19 som myndigheterna har saknat kapacitet att omhänderta på grund av striderna. Sverige stöder Internationella Röda Korskommitténs humanitära arbete i området med 20 miljoner kronor. Klart är att konflikten inte är över och att många frågor återstår att lösa. Det är därför viktigt att OSSE och det internationella samfundet förblir engagerat för en långsiktigt hållbar förhandlingslösning. I samband med att jag vid årsskiftet tar över posten som ordförande i OSSE så kommer jag att fortsätta att stödja ansträngningarna för detta. Minskgruppens samordförande, som är det etablerade format som finns för att hantera konflikten, har mitt fulla stöd. I det läge som nu råder är frågan om sanktioner från EUs sida i förhållande till Nagorno-Karabakh-konflikten inte aktuell eftersom sanktioner inte bedöms vara det mest ändamålsenliga för att nå målet om en hållbar och fredlig lösning. Sanktioner är dock ett av många verktyg som EU har till sitt förfogande. Vid mitt besök i Ankara den 13 oktober underströk jag vikten av att få till stånd ett eldupphör i Nagorno-Karabach-konflikten och en återgång till förhandlingar under Minskgruppens samordförandeskap. Relationen mellan EU och Turkiet står sedan en tid inför svåra prövningar. Detta beror dels på Turkiets agerande i sitt närområde, dels på den negativa utvecklingen i Turkiet avseende mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer. Vid mitt möte med Turkiets utrikesminister Mevlut Cavusoglu under mitt besök i Ankara i oktober så tog jag upp den utsatta situationen för folkvalda representanter, särskilt kurdiska politiker, journalister, människorättsförsvarare, minoriteter och fackliga företrädare. Regeringen är också pådrivande i internationella forum som EU och Europarådet för uppmärksamma kränkningar av de mänskliga rättigheterna. Vi behöver tydligt markera när utvecklingen går åt fel håll. EU har, med stöd av Sverige, vidtagit åtgärder därvidlag. EU har bland annat infört en sanktionsregim på grund av Turkiets provborrningar utanför Cypern som innefattar frysning av tillgångar och reserestriktioner mot personer och företag som är delaktiga i provborrningsverksamheten. Turkiets EU-närmande har helt avstannat med anledning av att Turkiet rör sig allt längre bort från EU. Rådet konstaterade förra året att förhandlingar om EU-medlemskap inte är aktuella under rådande omständigheter. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, inledningsvis vill jag tacka för svaret.
Det är uppenbart att situationen har förändrats sedan jag lämnade in den här interpellationen. Som utrikesministern sa så har ett avtal träffats mellan Armenien och Azerbaijan och striderna ser ut att ha upphört. Det här ska självklart välkomnas. Samtidigt är det uppenbart att Armenien mer eller mindre tvingats till att acceptera den här uppgörelsen, som i sak innebär att Azerbaijan nu kan behålla de områden som landet med folkmordsliknande krigföring har intagit i Nagorno-Karabach. Samma sak gäller ju de viktiga buffertzoner som finns mellan Armenien och Nagorno-Karabach, vilket leder till att det här lilla området, den här lilla republiken, blir ännu mer ensam och ännu mer av en isolerad ö. Förtjusningen över detta hos den azeriska diktaturen är djupt oroande. I ett uttalande så säger presidenten Aliyev att, citat, vi har alltid fått höra att det inte finns någon militär lösning. Nu har vi visat på slagfältet att detta inte stämmer. Fru talman, i spåren av 6 veckors kriget mellan Armenien och Azerbaijan har följt flera tusen dödsoffer och omfattande mänskligt lidande. Det här kriget startade inte av en slump. Det startade efter att Azerbaijan med aktiv inblandning av Turkiet gick till ett planerat militärt angrepp. För Turkiet och dess islamistiska regim passade det helt enkelt att via ombud angripa de kristna armenierna och därigenom stärka sitt eget inflytande. Eller som president Erdogan själv har uttryckt det, så att Turkiet ska få den plats i världsordningen som landet förtjänar. Åtskilliga rapporter från människorättsorganisationer och internationella experter visar att den turkiska inblandningen har varit mycket omfattande. Således är det 2 diktaturer som gemensamt attackerat en liten demokratisk nation med 3 miljoner invånare. Detta är i alla avseenden förkastligt och det måste fördömas. Det är därför jag i min interpellation betonade vikten av att Sverige och EU agerar med riktade sanktioner mot ansvariga Turkiet med tydligt stopp för Turkiets medlemskapsförhandlingar med EU. Fru talman, nu säger utrikesministern att frågan om sanktioner inte är aktuell. Varför då inte se till så att den blir aktuell? Finns viljan så har ju regeringen alla möjligheter att aktualisera sanktionsfrågan i EU-kretsen. Vad vi talar om är turkiska folkrättsbrott och en liten utsatt befolkning som attackeras och tvingas fly för sina liv. Då duger det inte att svaret på frågan är att sanktioner inte är aktuella, Ann Linde. Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Sverige har genomgående givit stöd till ansträngningarna för nedtrappning av Nagorno-Karabach-konflikten och en fredlig, hållbar lösning av denna. Jag har talat både med Azerbaijans och Armeniens dåvarande utrikesminister och jag har också fått samtal med de 3 samordförandena från USA, Ryssland och Frankrike i Minskgruppen som är det etablerade förhandlingsformatet inom OSSE som finns för att hantera den här konflikten. Från svensk sida så har vi också varit konsekventa i vår hållning om att externa aktörers inblandning måste undvikas i linje med Europeiska rådets slutsatser från den 1 till 2 oktober. I mitt samtal med Turkiets utrikesminister Çavuşoğlu i oktober så inskärpte jag behovet av ett omedelbart slut på striderna och återupptagna förhandlingar mellan parterna. Som jag tidigare nämnde så är frågan om sanktioner från EUs sida i förhållande till Nagorno-Karabach inte aktuell i det läge som råder nu. Det viktigaste är att få till stånd en hållbar och fredlig lösning. I nuläget så bedöms inte sanktioner vara ändamålsenliga i det här avseendet.
Den vapenvila som överenskoms mellan Armenien och Azerbaijan natten till den 10 november kan förhoppningsvis vara ett första steg i riktning mot en hållbar fred. Inga strider pågår just nu, men samtidigt så får vi inte glömma att den humanitära situationen fortsätter att vara mycket allvarlig för de armenier och azerier som tvingats fly från sina hem. Humanitära organisationer vittnar om ett omfattande behov av stöd. Den enda internationella hjälporganisationen som verkar på plats är Internationella Röda Korskommittén. Sverige stödjer dess humanitära arbete med 20 miljoner kronor och EU med 500 000 euro. Personer som medverkar till allvarliga brott mot folkrätten, inklusive internationell humanitär rätt och mänskliga rättigheter, måste ställas till svars för sina handlingar. Straffrihet är inget alternativ. Eventuella krigsförbrytelser måste utredas och ansvariga ställas till svars. OSSE och det internationella samfundet behöver fortsätta sitt engagemang för en fredlig lösning som är framförhandlad mellan parterna. Som permanent medlem i OSSEs Minskgrupp och ordförande för OSSE 2021 så kommer Sverige att fortsätta stödja ansträngningarna från Minskgruppens samordförande. Som OSSE-ordförande så kommer också jag personligen att ha en representant för konflikten som stöd till detta arbete. Främjande av dialog och samarbete för en långsiktig, politiskt hållbar lösning på konflikten, det är vägledande för mitt agerande som Sveriges utrikesminister. Tack, fru talman. Tack så mycket, Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sanktioner är inte aktuella. Underförstått säger utrikesministern det som hon brukar göra. Vi ska kunna tala med alla, även med länder, även med regimer vars åsikter vi inte uppskattar. Men det är ju att slå in öppna dörrar. Vem motsätter sig utrikespolitisk dialog? Vem motsätter sig diplomatiska samtal? Det är självklart så att vi ska föra samtal, att vi ska vara med i dialog runt om i världen, tala med Turkiet och andra länder. Men när människovärde, mänskliga rättigheter, folkrätten står på spel så får vi inte rygga tillbaka. När grundläggande värderingar är hotade så har vi faktiskt en skyldighet att höja rösten och agera. Och det är egentligen det som den här debatten handlar om. Fru talman, i början av oktober så larmade Armeniens premiärminister om azeriska övergrepp, om folkrättsbrott i det pågående kriget. Det råder inget tvivel om att det som sker syftar till att fortsätta folkmordet på armenier och återinrätta det turkiska imperiet, var budskapet. Det premiärministern syftade på var den över en miljon armenier, assyrier och syrianer som från 1915 och framåt mördades och lemlästades av det dåvarande Turkiets militära styrkor. Detta folkmord, Seyfo, är än idag ett öppet sår. Den djupa sorgen över anförvanter som föll offer, rädslan för att historien ska upprepas, är i alla avseenden närvarande och påtaglig. Lika påtaglig som Turkiets vägran att erkänna sin skuld och ta avstånd från de historiska övergreppen. Lika påtaglig som dagens trakasserier mot den armeniska minoriteten i Turkiet. Nagorno-Karabach symboliserar på ett sätt det armeniska folkets historia. Där finns symbolerna, de urgamla kyrkorna och klostren som nästan varenda armenier känner till. Där öppnades den första armeniska skolan redan på 500-talet. Fru talman, den som inte ser att den här konflikten och parternas agerande, den som inte ser det i det historiska perspektivet, missar en väsentlig dimension. Avtalet mellan Armenien och Azerbaijan har lett till eldupphör, men den grundläggande konflikten har djupa rötter. Idag för Turkiet krig via ombud. Redan på krigets första dag, den 27 september, förklarade den turkiska utrikesministern att Turkiet är orubbligt solidariskt med Azerbaijan.
Det demokratiska Armenien beskrev han som det största säkerhetshotet i regionen. Så varför, Ann Linde, inte sätta tryck på den sedan länge vållande och destabiliserande parten? Varför ens antyda att Turkiet med en regim som vägrar erkänna det armeniska folkmordet ska kunna bli medlem av Europeiska unionen? Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, regeringen ser allvarligt på Turkiets agerande i sitt närområde och att Turkiet rör sig allt längre bort från EU. Från Sveriges och EUs sida så behöver vi fortsätta att verka för att Turkiet inte rör sig ytterligare i den riktning. Vårt förhållningssätt till Turkiet behöver vara långsiktigt, och det gläder mig att Lars Adaktusson uppenbarligen håller med om att vi behöver kunna föra en dialog med Turkiet och med utvecklingen och också samarbeta på strategiska områden. Men EU har vidtagit ett antal åtgärder med anledning av Turkiets agerande i närområdet. Det gäller inte minst Turkiets militära offensiv i nordöstra Syrien i oktober 2019. Det har både vi och EU fördömt, för det strider mot folkrätten. Från svensk sida så har vi framhållit vikten av att den kurdiska gruppen och minoriteter i området, till exempel assyrier/syrianer och yazidier, skyddas. Som jag har nämnt så har EU antagit en sanktionsregim mot Turkiet med anledning av Turkiets olagliga borrningsverksamhet i östra Medelhavet. Och EU har suspenderat förhandlingarna om ett avtal om flygtransport och förhandlingar i associeringsrådet. EU behöver fortsätta att markera mot Turkiet när helst som det är påkallat. Det gäller också den negativa utvecklingen när det gäller mänskliga rättigheter och demokrati, som vi regelbundet tar upp med turkiska företrädare. Vi stödjer civilsamhället och andra förändringsaktörer i Turkiet genom bilaterala stöd. Vi är medvetna om den utsatta situationen för minoriteter i Turkiet, och vi har gett stöd till projekt som främjar dialog och samexistens och till stöd för rättegångar för oppositionspolitiker och MR-försvarare. När det gäller de massövergrepp som förekom 1915, då 1 miljon människor beräknas ha blivit offer, så finns det ju skildringar om en helt skoningslös grymhet. Frågor om hur regeringen ska behålla sig till de här massövergreppen, det är ju komplicerade, som Lars Adaktusson vet, och innehåller både folkrättsliga, konstitutionella, straffrättsliga och politiska aspekter som man inte kan bortse ifrån. Men vi har alla ett ansvar att dra lärdom av vår historia, precis som Lars Adaktusson påpekar. Regeringen har när det gäller massövergreppen 1915 gett stöd till flera projekt som främjar kunskap och dialog. Självklart tog jag också upp denna fråga i mitt möte med den turkiska utrikesministern. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ann Linde är tillträdande ordförande i OSSE, och jag tror alla förstår att hon väljer sina ord när det gäller en känslig fråga som det här handlar om. Samtidigt måste jag säga att Turkiets brott mot folkrätten måste kunna påtalas även av Sverige. Det handlar ju här om tusentals oskyldiga armenier som har fått sina liv slagna i spillror och tvingats fly i områden där de har levt och brukat jorden i generationer. Och då måste vi agera. Det får inte begränsas. De möjligheterna får inte begränsas av ett tillfälligt ordförandeskap. Fru talman, dessvärre är ju Nagorno-Karabach sedan länge isolerat från omvärlden. EU saknar representation i regionen. Inga officiella besök genomförs. Och detta egentligen enbart av hänsyn till den azeriska diktaturens högt uppskruvade retorik och direkt hotfulla agerande. Jag har själv besökt Nagorno-Karabach, och jag kan konstatera att invånarna där med stöd av Armenien gör sitt bästa för att bygga upp ett demokratiskt samhälle med fungerande institutioner, trots isoleringen och trots de ständiga hoten från Azerbaijan. Det är uppenbart till slut
att det behövs ett väsentligt ökat engagemang från OSSE, men framförallt från EU, för att bistå Armenierna och Nagorno-Karabach. Inom ramen för det östliga partnerskapet måste arbetet för en fredlig utveckling intensifieras parallellt med att befolkningen involveras och Turkiets inflytande minimeras. Om detta hoppas jag att vi är överens, Ann Linde. Tack för debatten. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi välkomnar som sagt vapenvilan mellan Armenien och Azerbajdzjan den 10 november. Och så långt så verkar den hålla. Sverige kommer att fortsätta uppmana alla regionala aktörer att undvika handlingar som riskerar att äventyra vapenvilan. Det viktigaste nu är att striderna inte återupptas och att ansträngningarna för en hållbar fred kan fortsätta så att människor som lever i området kan komma närmare försoning. Som ordförande i OSSE så kommer Sverige att fortsätta stödja de ansträngningarna. Vi kommer att bibehålla vårt nära kontakter med Minskgruppens samordförandeskap och andra aktörer. Jag delar interpellantens oro över Turkiets agerande i sitt närområde. Regeringen kommer att fortsätta vara tydliga i våra kritik när det är påkallat. Vi kommer att fortsätta vara engagerade i situationen för oppositionspolitiker, civilsamhällesaktörer, minoriteter och andra utsatta grupper. I våra kontakter med Turkiet så kommer regeringen fortsatt att kräva att folkrätten och mänskliga rättigheter respekteras. Sverige kommer att fortsätta att verka för att EU på lämpligt sätt använder de verktyg som vi har till vårt förfogande. Regeringen menar att det är genom dialog, inklusive tydlig kritik, som EU bäst kan påverka Turkiet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation 110, restriktiva åtgärder mot Turkiet, av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, var därmed avslutad.